Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej, välkomna till bloggen idag. Jurgen heter jag. Dagens vlogg kommer vara en liten kortisvlogg. Jag ska bara berätta lite grann om mina planer den här veckan. Och ja, be er om lite mer hjälp. Det är ju så här att, som ni kanske har sett i någon tidigare vlogg, om ni har gjort det, om ni inte är nytillkomna, så håller jag på med ett projekt mot mobbing, ett anti-mobbing-projekt. Jag har i tidigare vlogg sagt att ni har kunnat skicka in mail till mig om ni har blivit mobbade eller om ni blir mobbade, beskriva er situation. Och de mailen har jag läst allihopa, som sagt. De här mailen kommer ligga till grund för en film som kommer komma någon gång mellan jul och nyår, om inte på julafton. Men det känns lite deppigt egentligen att ha den här julfilmen på julafton. Men den kommer komma mellan jul och nyår. Jag kommer ha några av mina YouTube-vänner kommer att läsa upp delar av de här breven. Så ni ska få ta del av det här också. Som jag sagt tidigare, det kommer att vara helt anonymt. Och det är därför just också som jag väljer andra att läsa upp de här. Så att det är inte de själva som har skrivit, utan det är andra som har skrivit. Och det kommer inte komma någon namn eller någonting sånt. Utan jag vill bara att ni ska veta vad det är som jag har läst de senaste veckorna. Lite grann, lite sammanfattning, och som sagt helt anonymt där. Men jag skulle vilja be er om en liten hjälp, och det här gäller er som bor omkring och i Upplands Väsby. Till den här filmen så behöver jag ha lite bildmaterial, alltså en anti-mobbing-film helt enkelt. Så bor du i eller omkring Upplands Väsby nära, så håll koll på min Instagram. Jyrgas heter jag där, tror jag. Det gör jag. Eller Jyrgnet. Jag kommer inte ihåg. Jag kommer skriva upp det. Min Instagram och min Facebook, Jyrgnet3 på Facebook. Håll koll där, så kommer jag att i veckan nu sätta upp tider. Eller en tid och en plats där jag kommer att filma. Och jag behöver statister. Jag behöver ganska många statister faktiskt. Så är det så att du kan ställa upp, så är det jättebra. Och du behöver inte vara skraj för att snacka i kamera, för att något ljud kommer inte vara med från den här filmen, utan jag behöver bara bildmaterial. Så det är ingen som kommer behöva snacka någonting i kamera och liksom sådär, utan det kommer vara typ som en liten filminspelning, kan man säga, fast det är ingen som kommer behöva snacka. Alla är statister helt enkelt. De behöver inte prata någonting, utan det är endast bild. Så är du liksom orolig för att, nej fan, jag vågar inte snacka i filmen, jag pallar inte att snacka, jag vill inte snacka, så behöver du inte oroa dig, för du behöver inte prata. Jag har inte tränat någonting med fli i helgen. Det beror på att jag är förkyld och jag har hosta. Det hör vi säkert till förkylningen. Och nu låter kanske lite fjantigt, men man ska faktiskt inte träna när man är förkyld och har hosta. Och framförallt inte om man har den kroppsstorleken som jag har och tränar så hårt som jag och Fli gör. Det kan ge allvarliga konsekvenser. Man kan få inflammation i hjärtsäck och allt möjligt. Så det är mycket viktigt att, alltså det här, jag ska inte träna en kort stund för att liksom bygga upp 20 miljoner muskler som man bara ser ut som värsta muskler. Utan det här är ett långt projekt, det har jag sagt tidigare. Och det vi tränar är inte att bygga upp muskler, utan vi tränar att förbränna fett. Det är det som är huvudsaken i träningen. Det är inte träning för att bygga upp några muskler. Så att vi har ingen brådska med det här. Utan det här kommer att ta tid. Men det kommer en tjockhetsvlogg på onsdag, där jag berättar lite mer, och då får ni lite mer känslor och tankar som jag har utav vad vi ligger till helt enkelt. Men som vad sagt, tycker du om min Instagram vlogg och min Facebook? Skriv en kommentar här under. Det vore jättesnällt om ni kunde ställa upp, ni som bor omkring och i Upplands Väsby. Det var allt jag hade att säga idag. Tack och hej. Dags att bli feta.